Jag kommer starkt ihåg samvaron och delaktigheten jag och mina studiekamrater kände då vi började våra studier på 90-talet. Vi upplevde vårdyrke som meningsfullt och vi visste att vi skulle få vara med i viktiga och livsförändrande ögonblick. Vi ville jobba för en bättre värld. Under min studietid kunde vi inte simulera vårdsituationer som vi kan idag. Dockorna och skeletten som vi använde har komplementerats med digitala simuleringsprogram som gör det möjligt att återskapa krävande vårdsituationer i en kontrollerad miljö. En trygg miljö för inlärning är jätteviktig. Det måste finnas möjligheter att öva, fråga och misslyckas för att studenterna ska känna sig säkra i sitt kommande yrke. Det här är inte möjligt utan simulering som utgör grunden för den högklassiga vård vi har i Finland idag. Det är inte av en slump som barnsängs- eller spädbarnsdödligheten är låg. Arcada är ledande inom simuleringspedagogik och utvecklar ständigt nya metoder som förbereder våra framtida vårdare inför arbetslivet. Nu expanderar Arcada sina simuleringar till fler miljöer, både fysiskt och digitalt. Genom att stödja Arcada är du med och bidrar till att vi nu och i framtiden erbjuds högklassig och tidsenlig vård.